Uppgift nummer 7. 2/5 av ett tal är 6. Vilket är talet? Ni kan lösa den här med ekvation. Jag löser den här först med ekvation och sen löser jag också på annat sätt. Så tänkte jag att vi har 2/5 av ett tal som är x just nu är lika med 6 heter det. Så som ni har lärt er så 5 vill vi inte ha där, så har vi multiplicerar vi med 5, så den här blir 1 nu, så har vi bara 2x kvar, så har vi 30. Så har vi 2 där och 2 där. Dividerar vi med 2, båda led, så har vi 15. Så skulle vi skriva där 15. Men hur gör man det med diagrammen då? Så har vi 1, 2, 3, 4. Den här är 6, den här. Så 6 stycken. 6 är det. Så det betyder det här är 3, det här är 3. Och sen allihopa är 3. Adderar man allt den här så har man 15 som vi har fått. Så man kan använda även diagrammet då. Eller ekvation som ni har lärt er också att använda.